stycken idag som har laddat iväg lite för mycket från början. Det är ett som brukar vara sansat. Mm, men det är ju just det. Det är ju tydligt så idag. En sån där, ja men, lite surmulen vinterdag. Banan är tung, förutsättningen är inte de bästa. Den där speeden inledningen kostar på. Då blir man väldigt trött. Vilken avvägning från början. Jag vill till ledningen göra, men hur mycket får det kosta? Ja, så är det. Jag har ju kvar det här synintrycket från Global Satisfaction och spurten senast. Om det bara löser sig från innerspåret för Ulf Olsson så inbillar jag mig att han blir svårslagen. Intressant också med den nio Vietnam som har sett så fin ut inför starten på slutet. Strax start, V75-7. Horisont Trio har övertag i spetsjakten. Invändigt finns nummer 3, Annette Brown, till täten. Nummer 5, Horisont Trio. Och 6, Digges Elias fick ju en smakstart. Fram utvändigt om nummer 5, Horisont Trio. Och de testar Jeppson för täten. Intressant med nummer 1, Global Satisfaction. Och det finns som fjärde, alltjämt kvar på innerspår för Ulf Olsson. Samtidigt som Digges Elias tar sig till täten för Carl Johan Jeppson. Frågan är vad det här har kostat. Digges Elias nu nere på innerspår, ett Global Satisfaction kvar på innerspår, 3 invändigt, räckte med 13,6 första 5 för att komma till ledningen. Ett i andra spår, nummer 3, Emmett Brown, 16 startade på V75, rent historiskt, inte en seger. Andra ytter för nummer 2, PQC, första attacken kommer från 8, Redlock som är på väg till angrepp i tredje spår. Förgås svara nummer 9, Beppan, vi har ett galopp för nummer 7, Ski to the Max. Strax ut på sista bort till långsidan, under avancemang i spåren, 9 DPA, liksom nummer 8, Redlock, ett Global Satisfaction, alltjämt kvar på innerspår för Ulf Olsson. Galopp i kön för över 10, Vaqueira, ledande 6, Digges Elias, kunde köra andra 500 meter för 18 komma igen. 15,8 första 1000, det är ju inte mycket till tempo i nästa högsta klassen. Den här banan får ju vara hur tungsprungen han vill. 3, Emmett Brown, finns utvändigt om ledaren och ser kraftfull ut. Galopp för nummer 9, Beppan, som inte får till det. Global Satisfaction ut i andra spår för Ulf Olsson. Men näst sist i klunga, 3, Emmett Brown gör ju topplopp utvändigt om 6, Digges Elias som galopperar. Galopp för Digges Elias, utgången av slutkurvan. In på upploppet, 3, Emmett Brown som leder, jagar av 12 Hattig Kim, fritt fram för nummer 1 Global Satisfaction, kan också nummer 3 Emmett Brown, och här kommer nummer 1 Global Satisfaction, länge fastlåt men i spurten avgör han lekande lätt. Jag räknar till 3 felfria hästar i V757. Kan det stämma, Göran Borgås? 3 felfria ekipage. Ja, ett tag var känslan nästan som att man var på Bro Park. Och Global Satisfaction, när det löser sig så är han ju så effektiv i sporten. Ja, det är smärtsamt att se att det blir så många galoppörer. Bro Park, det är den nya anläggningen för högklassig galoppsport i Sverige. Någon var inne på Global Satisfaction i alla fall. Den Ulf Olsson var i bryderier hela vägen och det var galopp på Redock där som gjorde att det löste sig för Ulf. Ja, nästan alla galopperar, men det var just den näst sista galoppen, kanske den sista på Emmett Brown också som gav honom segern. Och hur hade det gått om inte tre Emmett Brown galopperat? Ja, det är ju frågan.